Jag heter Magdalena Meitzner och jag är slagverkare och tonsättare, eller sammanfattningsvis ljudkonstnär kan man väl säga, eftersom jag täcker lite bredare. Som musiker har jag spelat i ganska många olika sammanhang, mycket i klassisk orkester och opera och sådär. Men jag har också alltid haft samarbeten med icke-musiker, lite mer crossover med dans, metal, med jazzmusiker. Som tonsättare så har jag nog skrivit allra mest för min ensemble Hidden Mother. Och vi håller på med någonting som vi kallar för scenisk musik, vilket innebär att vi inte enbart jobbar med ljud utan även med den visuella tillvaron på scenen. Jag har lite svårt för att beskriva min musik. Jag vill faktiskt hellre att folk lyssnar på min musik. Jag håller lite med Pina Bausch där. Att prata mycket om sin musik gör ju också att publiken får specifika förväntningar och blir lite begränsad i hur man faktiskt tar upp musiken. Alltså skillnaden mellan att skriva musik och spela musik, jag skiljer inte så mycket på det eftersom det känns för mig mer som ett stort process att skapa musik. Och om jag är tonsättare eller musiker inom processen, det är snarare att man kliver in på olika ställen i processen. Målet med processen är samma sak för mig. Alltså, om jag spelar som musiker så är ändå målet att göra det till mitt. Tills jag känner nästan som att jag kan materialet så bra att det känns som att jag verkligen uttrycker någonting. Och då är det ungefär samma känsla som att jag faktiskt improviserar. Men det ligger inte så långt ifrån varann. Och kommer jag in som tonsättare i arbetsprocessen, då är ju min uppgift, speciellt när jag skriver då för andra människor, att skapa en ram där musikerna som sen ska framföra verket får chansen att uttrycka sig själv. För mig är det målet med att skapa musik, att skapa ett utrymme för då antingen musiker eller sen publiken om jag står själv på scenen, att se sig själv, spegla sig själv, processa sina upplevelser och sitt liv. Ett element som är viktigt för mig är att alltid hålla kontakt med uppförandesituationen. Det är väldigt viktigt för mig att alltid verkligen jobba med de instrument fysiskt, att ta i dem och ställa upp dem och verkligen testa alla ljud så som det sen kommer vara på scenen. Sen inspiration. Såklart väldigt mycket, väldigt viktigt för mig. Jag är uppvuxen i en familj där min pappa är pedagog, min mamma är terapeut, min syster är psykolog, så kommunikationspsykologi och sådana saker. Och där hittar jag väldigt mycket inspiration för hur jag vill gestalta musikaliska processer. Alltså de liknar väldigt ofta psykiska, psykologiska processer, känslomässiga processer. Eller så finns det också arketypiska ljud och de älskar jag att jobba med, som till exempel röst i sig eller skratt eller hjärtslaget till exempel är ju också någonting som alla kan connecta till, eller så naturljud som regn, vatten, luft, brus liksom. Det är någonting som omger alla människor. Om jag skulle ge råd till unga musiker som vill börja skriva. Generellt, kör på. Skriva och spela mycket. Spela väldigt mycket. Tänk inte så mycket utan spela.